De 3 spel i Metaligen är förbi. Jag vill sammanfatta dem alla. Första. Aalborg. Frederikshavn. Aalborg vinner över Frederikshavn med 1-0. Och i första en mål från Julian Jakobsson från Darren Craighead och Erik Gotts 13 minuter in på maxspel. Det var lätt. Hello. Unse. Unse vinner över Helio med 3-2. I första var det Christian Jensen från Martin Larsen och Blake Bennett. 1-6 in. 1-0 för Unse. Sen Marcus Jensen gör mål från Michael Prapavesis 7 minuter senare på maxspel. Det är 2-0 för Unse. Sen för Helio, Niklas Henero gör mål från Mattias Asperup och Lukas Karlsson. 15-21. 8 check mig in. 2-1 Unse. Och sen Helio gärna matchen från Mattias Asperup från Niklas Henero och Oskar Petersen. 3,5 minuter in i andra. 2-2. Sen med 2 minuter kvar. 43 kvar i tredje. Short-handed för Unse. Radim Berutek gör mål. Och Unse vinner över Helio med 3-2. Nu, sista matchen. Wonksted mot Wöra. Wöra vinner 6-5 i shootout över Wonksted. Första perioden. Brandon McGee gör mål från Sami Moilanen och Frank Gimmer. 1-24 in. 1-0 för Öra. Sen 14 sekunder senare Rasmus Andersson gör mål från Gustav Green. 1-1. Wonksted jämnar det. Sen Röva ska gå upp 2-1 från Sami Moilanen. Mål från Frank Gimmer och Brand McGee. 8 minuter senare. Och sen efter det Victor G gör mål från Malte Setkov och Oliver Marklund. 16-56. Och Royal gör 3-1. Och det är för första. För andra var det Mas Eller från Frank Gimmer
och brännmagi. 4.21. Maxspel. Vad gör? Gå upp med 4-1. Sen Malte Setkov gör mål från Sebastian Berchol och brännmagi på maxspel. 1 minut senare. Så vad gör? Gå upp med 5-1. Och sen Onsdag säger du tänker Marc-Olivier Roy gör mål från Theo Kelin. 15.52. Och det är 5-2 för Roy. Och det är för andran. I tredjen. Det här är för i tredjen. 7.27 in. Ludvig Elvenes gör mål från Marc-Olivier Roy. 5-3. Sen Philip Karlsson gör shorthanded-mål från Gustav Green. 1 minut senare. 5-4. Vad? Och sen Andreas Nilsson. Utan assist. 15.40. Jämnade 5-5. Och vi går till en shootout. Penalty shootout. Och Christopher, det är mitt namn. Womanak för Röa gör mål. Och det är allt. Så. Hockeyfans i Danmark. Det är det till min video. Tack för det här sett. Jag hoppas att du är nöjd. Hvis du kunde lida ska du abonnera. Och jag kommer se dig imorgon. Snowy strong, Goodrow strong.